Men det, jag ska testa att gå in på solo, eller ska jag testa bara? Gå in på solo. Mm. Se om jag laggar som en häst. För jag har fast inte 120 fps nu konstant. Och det kommer jag ha. Och det såg ju inte dåligt ut på 30 fps. Så att... Chill. Dill. Ska man till gymmet idag eller ska man inte till gymmet idag? Alltså, wow, FPS funkar fortfarande. Det är helt sjukt. Ska vi se hur det ser ut då? Alltså, wow, FPS funkar fortfarande. Det är helt... Vem är det som kollar Sluta! På mig sådär? Det ser fast en bättre ut nu. Jädrar, vad OBS är kungligt. Nej! Eller jag vet inte. Kolla. Det lagar ingenting för dig, Marcus. Ja, eller hur? Jag laggar inte, streamen får så här internetlag. Nej, inte. Min stream är inte dålig FPS. Streamar du också, Erik? Men FPS är inte stream, okej. Ja, min med, min är typ 0. Nej, men alltså low key. Nu måste jag lite action, det blir Tilted Towers. Jag hamnar rätt upp, högt upp. Tilted Towers var lite mer krävande FPS-mässigt. Buffers. Är det en scar? Är det där en scar? You're so fucking...